Det säger liksom bara pling. Jag har fan varit kär varenda dag i hela livet. Jag älskar dig. Jag vill att du ska veta. Jag älskar dig. I love you. I love you too. Jag är kvar än jag är. Inget jävla rollspel. Jag hade aldrig träffat någon som henne. Hon var min nya stora kärlek i livet.